Alltså energin just nu är ju amazing i det här rummet. Alltså, jag är igen. Hur pigg och mår bra som helst. Det är du om någon som bara... Är det lugnt? Filip ser piggare ut än mig i alla fall. Vad är det? Jag drack inga alkohol igår. Okej. Okay. Jo. No. Nej, det var ju för fredags. Ja. Kom på när jag satt och spelade drack whisky och förlorade på golf. Jag vann på golf först. Det är alltid första som spelar roll och räknas. Jag fick ju typ så 15 mindre slag än tvåan på en av grejerna. Det var ju då du sa att banan var så bra. Ja, det var skitbra. Nej, jag behövde oss. Vilket tror jag att vi sa att alla var redo. Ja, jag är redo. Jag går. Försvann det första. Jävlar. Men ja, första avsnittet efter båten. Ja. Vi är tillbaka hemma. Är vi? Tillbaka till bra ljud, tråkig video. Bra ljud och bra ljud. Ja, men bättre än båten. Ja, okay. Kom in någon jävla radiosignal från rymden och bara... Det var ju varje gång vi fick sms eller sånt skit. Jag behöver en kapsyl öppna. Helt otroligt. Vilken öl han valde. Ja, just det. Ja, ni dricker öl. Jag kommer inte dricka öl idag. Eller nästa avsnitt. Jag käkar medicin. Jag väljer att ta det lite lugnt och bli lite van med den innan jag dricker. Ja, det är ett klokt val. Gambrinus. Gambrinus, vad är det för någonting? Berätta. Gambrinus. Får jag lukta på den? Nej. Okej. Okay. Ta medicin, då får jag inte lukta den. Okej. Okay. Jag luktar fan väl jag. Måste ju vara lite snäll. Kommer ni ner då? Jag får lukta på den. Kan du åka tillbaka? Premiumlager ber från Tils. Luktar öl. Ja, det gjorde du. Åh, jag har öl igen. Vi spelar in på söndag, det stämmer. Gambrinus Sambrinus, heter de så? Gambrinus. Bara Gambrinus. Ja, men det kan det samma? Ja. Jaha. Tror du? Jag tror din börjar på S. Ah, ja, skitsamma. Ja, Sambrinus. Sambrinus. Det är bara en 5-2 så att... bara. Den här kommer nog smaka likadan som polskölen. Brän färg på den. Vilket land är vi förresten? Tjeckien är bra. Fan, jag dricker inte på Tjeckien för. Ja, jag tänkte att det var typ kanske lite svinigt att ta Tjeckien. Nu ska Oskar inte dricka, då tar vi Tjeckien. Jag har en cola från Amerika. Den är nog gjord i Sverige dock. Ja, jag är fortfarande. Jag vet att fabriken i Jordbro finns inte kvar. Mm. Eller fabriken, ja. Cola fabriken. Ja, de gör A-bro nu alltså. Cola gör A-bro. Imagine. Åh, gud. Den är... Jag vet inte om det kanske är att du precis har vaknat, att den inte är så god. Jag åt en... jag tänkte säga Samari, men jag åt en Satsumas. Kanske det är det smaka. Det är skillnad på Samari och Satsumas. Ja. Samarin. Men jag tror, käkar för många Satsumas så kanske du behöver ta en Samari. Det tror jag nog. De är jävligt syrliga. Ja. Ja. Kan du inte hålla handtaget? Kan du hålla handtaget? Det har ju liksom... Måste hålla i sig så han inte spiller. Är som en sippekapp jag ska ha. Nyvaknad nappflaska. Alltså den är på samma spår som den polska ölen. Men polska ölen är typ rankat högst. Nej, det är han där borta. Jobbar med håll. Den polska är brödigare än den här. Den här var väldigt rökig.
Men påska var väl den som var lite bröd, alltså rostat bröd? Ja, jo. Ja. Smakar precis bara det. Ja, precis. Ja, den var faktiskt god. När det är mer lättdrucken, om man säger så. Ja. En vanlig kamplager. Den här är mer Mario Kart än Polen. Mario Kart. Kurva Auschwitz. Fan, det Mario Kart för lempa. Mario Kart där man häver. Den här är mer hävvänlig än Polen, eller? Ja. Och den här får tjocka kvinnor dricka. Får, ja, det är bara bil som inte får dricka på den här. Ah, man ska inte tanka bilen när den är. Nej. Är den så svår? Tjocka kvinnor, det är okej. Okay. Äntligen lite rättvisa i världen. I Tjeckien, där dricker gravida kvinnor öl. Det kanske är så. Det tror jag nog är ett sånt land där de gör det. Från barnsben. Ja. Därifrån kanske jag så bra öl. Alla är van. Jag hade öl i bröstmjölken. Jag vet om det blir så här. Eller. Det lät lite så här. Det finns ett ord som är typ så här, äcklad förtjusning eller något sånt där. Jag var mest bara äcklad. Okej. Okay. Det lät lite så här. Ja, kanske. Ja. Ja, nej, jag menar Filip nu. Ja, jo, det är det var ju jag som pekade på honom själv. Vi är lite mer normala, va? Daniel bara, hej. Det är som den där giffen från den Robinson-grejen när de står och bara, och killen bara. Bröstmjölksöl. Mm-hmm. Mycket näring. Mm. Det är bra med kalcium i öl. Fan. Hur går det för er? Ja, nyvaken och miserabel, men aj, skulle inte ha smält i med en pizza. Den... Nej. Så nu är man typ nära döden. Igen. Nice, nice. Oh, nu kommer jag vänjas. Ja, helt sånt här. Stå och knacka dörr på pärleporten var nästan varenda dag nu. Alltså det... Ja... Oh. Jag ska försöka komma in. Är du bakis då nu? Ja. Nej, jag vill inte komma in. Hör ni grabbar, hur mycket har ni druckit egentligen då? Ja. Jag blir inte runt. Jag blir inte nekad av Sankt Per. Ja. Nej, du är lite för packad. Du kan ta runt kvarteret. Ja. Men vad fan? Grabbar, jag tror inte han kommer in i alla fall. Kvarteret är jorden runt. Inte. Ja, vi har som 40 000 mil. Det blir ännu längre eftersom det är längre upp. Så att... Får inte komma in i pärleporten, jag får inte komma in på minigolfen i Stockholm. Fan. Vad ska du eller vara, två och himlen är ju lite samma sak. Får aldrig komma in någonstans. Jag var ju bara trött. Sen gick du vilse. Ringde det 7 gånger typ. Nej, jag är på väg tillbaka. Han somnade väl i någon jävla parkbänk eller något? Nej, jag fick feeling och vandrade lite bara. Okej. Okay. Och jag hittade ju tillbaks till slut. Ja. Ish. Efter att jag fick plats. Jag ja. Om du lovar att inte köpa någonting i bar. Ja. Det gjorde jag inte heller. Nej, och jag gick hela tiden. Då, nu ska jag hämta något från baren till det. Ja, jag tänkte att det ska något. Ska något? Ja, nej. Då behövde jag fan bli pigg. Jag tror jag köpte någon cola till det. 2 stycken. Ja. Men han bara, så när du hör, en cola. Med Romy! Ja, nej, jag fick spela min golf i alla fall. Och det är skit. Gurkan vann. Ja. Jag kom 2, va? Ingen som kommer ihåg 2 nu. Nej, men... Jag stod i topp 2. Jag mötte ju bara banan, egentligen. Okej. Okay. Alltså, det viktiga var att jag fick bättre poäng än dig. Resten fick gå hur som helst. Men det är för att de blir så förbannade, och det är det roliga. Ja, men han utmanar mig på någonting varje gång vi ses. Vi har spelat bowling, minigolf, biljard. Ja, det är väl typ det. Ja. Det var som att man skulle ranka upp typ 17 grejer. Kajak, bergsklättring, folkbord. Ja, men jag tänkte att... Nej, men vi körde aldrig shuffleboard.
Vi tänkte göra det, men det var, de bara, nej, det är stängt. Och så vi har kört lite shuffleboard. Men det var bara så här, sista minuterna vi kört. Mm. Jag kommer ihåg när jag var i Stockholm typ första gången och vi gick in i den här källaren som var gjord av sand. Ja. När vi träffade Ando. Ja, precis, det stämmer. Ja, det var ju bara sand överallt där inne. Ja. Ja, men det kommer jag ihåg nu när du säger det. Men det var inte att vi spelade. Alltså. Nej, gud. Det var... Men du har inte vunnit på något. Efter. Vad har Daniel vunnit då? Ja. Folkets hjärta. Nej. Nej. Vad hände igår då? Jag kan svara åt Daniel. 100%. Om du säger att han käkade hamburgardressing. Ja, de har suttit och ätit hamburgardressing, spelat Mario Kart och kollat på en thai. Vilken jävla bra kväll. Äta hamburgardressing och kolla på hentai. Okej, vi behöver inte ta hamburgardressing igen, men spela Mario Kart och kolla på hentai. Det är ju fan bra kväll. Ja, men jag gjorde inte det. Då har ni lyssnat på hårdrock. Du hade ingen bra kväll, okej. Jag menar, vi drack öl. Och fan, vi kollade på någonting. Ja, just det, vi kollade på Alien 2. Ja, den gamla, alltså... Ja. Sick. Då har du bara så vet, det fanns en Alien 1 också som du kanske skulle kolla på först. Nej. Alien 2 är din bästa. Ja, jag tänkte säga, det är väl lite som Terminator. Ja. I'll be back. Precis. It's not my clone, baby. Ah, så det är God, I wish that was me. Ja, oh, i princip. Gött. Bärs, bean, mogge cola. Kom hem vid 7:30. Oh, vid klockan, typ, jag gick och la mig 2:20. Och det är jättesent för mig nu när jag inte dricker ens. Och så satt bananen och Jill bara, när kommer Dade egentligen? Jag bara, ja, jag går och lägger mig. Jag och Jill satt och hoppades fram till klockan 6 på morgonen. Kanske Dade dyker upp så kan vi kolla på Band of Brothers. Du måste vänta på mig. Ja, men vi har ju börjat kolla tillsammans, så alltså det är bara dumt och... Ja, kollar man, börjar man ihop så slutar man ihop. Alltså på en serie eller film eller... Ja. Nav. Så ni bara satt där istället. Ja, men vi kunde spela våra spel istället, så vi var vaken till sent. Daniel vinner nog lite, men jag tror vi var uppe till klockan 7 i alla fall. Åh, sådär. Tack. Men då var inte han hemma nu. Nej, då höll jag på att somna på bussen. Alltså, jag kan bara tänka mig bilden när du dyker upp typ 7:30 på morgon på en buss. CP full med hamburgardressing på tröjan, med thai-märken på byxorna. Och så sitter du där med liksom, får jag åka hem eller? Skrivit motion motion i pannan. Kan du beskriva vad ett hentai-märke är? När du får hentai-märken på kläderna. Det är något du och dressingpojken har gjort på varandra. Ja, okej. Det är en ritad kamsten. Med törspenna. Det är ett censurerat märke bara. Censurerat. Men ja, det är nog ganska miserabelt att dyka upp där. För alla de där ska ju typ till jobbet på sjukhuset. Kommer jag ha ett stinkig sprit och ska hem. Får jag följa med er? Häng med här. Ja. Kom en doktor på bussen bara, du, avdelning 3 är för dig. Det är lugnt. Är du vid liv? Nej. Hoppas inte. Give it to me straight, doktor. Kommer jag klara mig? Bara lite bakis typ. Ja. Kommer typ svarta helikoptrar med typ superdoktorer och tar med Daniel till något lab liksom i något lab ställe. Du kan säga lab. Ska bara experimenteras på. Okej, Mr. Worldwide. Det ska forskas på som en biologisk omöjlighet. Fan, är karn vid liv? Den här ölen växer på mig. När den blir godare. Nu är den okej. Okay. Det är bra. Antingen var det min satsuma som satt åt helvete, men... Mm. Ja, den brinner så gott. Alltså, så här. Om du går in på ett ställe och köper en öl. Det här är det. Det är en sån öl.
Det smakar öl. Ja, det är typ vad heter den där som alltid är på fat? Gränges. Ja, ja. Den är inte så vanlig här uppe. Okay. Men, och det är det som är så konstigt, för Gränges är ju härifrån. Är den? Vad ja, har ni, om ni går till lokalbaren, vad har ni för fat? Norrlands. Typ Falcon. Ja, de absolut vanligaste. Ja. Vi har jävligt mycket Brooklyn här. I fat. Ja, det är typ bara på O'Leary som har det. Ja, det kanske är därför. Chip och Ripa har vi på ett par ställen också. Ja, just det. Jag kommer ihåg när vi fick den. Eller vi köpte den. Ja, den på Kapp och Kapp. Ja. Daniel, hej. Alltså, vi köpte på varsin Chip och Ripa. Och jag tror vi fick alltså antingen bottenslasken eller så är det en jävel som har köpt en öl, en Chifol och Vipa på det där jävla stället på 7 år. Hade vi tagit alkoholmätare i den där, hade den där tippat 40% alkohol, jag hade inte varit förvånad. Alltså vi sa så att den smakade lite konstigt sen, men vi drack ändå. Så vi båda så efter halva bara fan, det här är, det slår till. Man vill ju inte säga något, man är lite man fortfarande. Ja, liksom. Precis. Men båda var såhär, fan, det här är... Fast samtidigt så vill man inte att en öl ska smaka sprit. Nej, men det smakar inte sprit. Det smakar bara lite, alltså, inte som den ska, typ. Ja. Jag hade lika gärna kunnat gå fram och bara, det här smakar konstigt, vi vill ha en annan. Men eftersom vi är stora, starka, coola män som har stora snoppar så sa vi ingenting. Nej, alltså, det var ju bara manligt vansinne. Men vi såg oss i hela den där och vi hade inte druckit mycket innan, men efter det så var det utförsbacke hela tiden, tror jag. Jag tror inte att vi drack upp dem. Nej, det kanske... Nej. Alltså, var det när vi körde karaoke? Eller var det när vi körde shuffleboardkvällen? Det var bara du och jag och drack den, så det kan vara shuffleboard. Ja, jag tror också det. Körde ni karaoke? Ja, med Carl och Primaru och... Någon till var med. Du sa Carl, Primaro och Carl. Nej, jag höll på att säga David, men jag förmår att inte han var med. Nej, det var... Jo, David var med. Ja, då kommer jag ihåg rätt. Och så vem man? Just det. I ett typ en meter gånger 2 meter rum. Ja. Det var aslitet. Men vi hade inte bokat någonting. Det var typ det enda de hade kvar. Det var halva Finlands hytten ungefär. Jesus, kallt och skönt där inne alltså. Typ. Ja, det var det nog. Ja, alltså det är ju Stockholms källargrej, så att det ventileras in i helvete liksom. Jo, men om alla ni satt där måste det bli en jävla kvar. Ja, det var inte så farligt faktiskt. Uh-huh. Det var bara tajt. Då körde vi kannor. Fick knappt plats på bordet. And I wake up in the morning. Och det är typ sån. Det är såhär fine när bananen sjunger. Vi kommer aldrig bli DMCA-strikade. Ingen hör. Får man inte sjunga cover? Jo. Rent tekniskt sett så får du sjunga covers om du har en konsert. Men jag vet inte hur det funkar så här. Välkommen till Sundsvall Open. Hem hos mig, det är jag. Hej. Ja, vi bokar poliserna. De var bra. Men de är där hela tiden, så att om du dyker upp här. Sundsvall Open. Jag kommer nog gärna upp igen snart. Som ett jävla travevent. Jag kanske ska till Skåne i slutet av oktober, så att vi får se. Oj. Gabby fyller år. Eller nej, hon har inflyttnings Halloweenfest. Hon fyller inte alls, hon fyller januari typ i februari. Februari eller mars. Någonstans där. Gör ni så på Halloween? Alltså klär ni ut er eller något sånt där? Jag har barn och jag har gjort det nu, men... Jag vill ju, ska du säga, Kapten Guld. Kapten Guld är en persona, det är ingen utklädnad. Det är liksom... Det är mitt ultimata jag. Ultimata, okej. Okay. Det är liksom, alltså när Stålmannen tar sig glasögon, han klär ju inte ut sig då, utan han blir bara så Superman. Philip, this is my peak. Ja. Nej, men jag tycker det är skitkul med Halloweenfester och maskerad och sådär, men det blir typ aldrig av. Mm. Det är ju arbete att få ihop det. Ja. Men det är jävligt kul. Jag var ju bjuden på en, men det är som vanligt att jag jobbar så.
Jag måste kolla förresten på tal om det. Vilken helg det är så att jag kan. Vi får se. Vi får se. Kanske jag flyger. Fanns. Ja, det är bekvämare. Typ 40 minuter. Ja, jämfört med miserabelt på tåg. Ja, det tar väl typ 5-6 timmar. Nu kan jag ta med mig switchen, men... Ja, tågbanorna söder om Stockholm är väl ganska shit nu också, tror jag. Shit! Ja, men ombyggnationer och allt som är förseningar hela tiden. Är man fler så kan man ju ta en bil. Mm. Jag kan köra. Men det var ju när jag och Daniel åkte hem från Finnas åkte tåg. De stannade ju tåget 75 000 gånger och sa varje gång, ja vi är lite för tidigt så vi tänkte stanna här. Håll käften! Kör på för fan! Jo, men tänk på de som ska ta tåget på nästa station. Ja, men då får de väl vänta lite längre. Nej. Då kommer tåget åka iväg innan tiden. De måste ju stanna så att tiden stämmer. Ja, kom i tid. Jag kom innan tåget åker. Det var ju därför de stod still. Ja. Jävla as. Jag kunde ha kommit hem tidigare än att någon jävla... Jag menar, jag märkte ju ingenting för att gå och sova hela resan, tror jag. Ja, det gjorde du. Det var några tjejer som satt bredvid oss. Vi satt vid så här fyra bord, så det var jag och Daniel mitt emot varandra. Mm. Och så Daniel hade somnat så här, bryter nacken av sig i hans vanliga sovposition. Och så hon bara, ursäkta, kan du klippa? Hörru Daniel, jävla loser, upp med det. Typ sparkar mig på benet. Ja, oj, vi kunde ha gjort det lite snällare. Nej, det var Daniel. Och Daniel sitter där. Jag vet inte fan inte vart jag var någonstans. Jag typ kollade på sidan så var det alltså satt med hand på min axel. Vad fan är du? Kvart är söndagen, söndagen efter båten var jobbig alltså. Ja. Nej, jag hade inga problem. Nej, det hade jag. Jag sov hela tågresan. Och så när jag kom hem, däckade direkt, sov 16 timmar. Åh, jävlar! Var man utslagen? Jag tror jag aldrig sover så länge. Eller mycket. Ja, fan. Eller mådde bra, jag hade ont i foten. Ja, jo, du haltade omkring på Stockholm Central. Ja, och sen så... Ni beställde ju Max. Och så gick ni till fel Max. Nej, just det. Direkt när vi kom här. Fan vad ni gnällde om det dagen efter på kvällen. Nej, det var dagen efter, för ni gick ju dit efter att ni hade... Nej, men när fan gick ni Max? Varför bygga ett Max brevet? Det var precis efter vi åkte hem från minigolfen. Just det. Ja. För jag erbjöd, jag sa vi kan ju hoppa av på Max istället och ta med till hotellet. Men Filip bara, nej, vi ska ta hemkörning från hotellet. Kommer till hotellet, han beställde. Så var det upphämtning han tog. Han var tvungen att gå ändå. Jag är inte ens över. Alltså jag säger, ja. Men alltså man går in på Foodora för att beställa till sig, inte och gå dit. Ja, men då klickar du ju in. Ja, men det ska vara automatiskt. Och alltså grejen är, jag tror att du inte... Du måste välja något av dem. Och sen så ligger det i inställningarna. Jag någon tror att gång bara, har du valt upphämtning. Jag tror att det bara var automatiskt att de inte hade någon leverans. Och jag måste ha missat någonting. Det är inte Max som bestämmer det. Och då har... Så länge det är öppet så finns det folk som jobbar. Alltså? Bra. Folk vill tjäna pengar. För... Ja, men alltså jag har beställt sen mitt i natten också. Men då var det egentligen helt onödigt för att Foodora tar ju ut en extra avgift på maträtten du köper. Mm. Även om du åker. Så vi betalade mer för att gå dit och hämta än att bara gå dit och köpa där. Ja. Eller att ta Uben till Max och sen gå. Mm. Och så när vi väl kom ner dit så hade vi gått till fel Max. Man var tvungen att söka upp vårt riktiga Max. Eller riktiga, men våra rätta Max. Ja, det var fake Max. Och det var... Igår beställde jag en hamburgare på Foodora också. Och så bara, vad fan vad tidigt. Och så tar jag upp telefon. Det hette Alnö hamburgare istället. Så att det, liksom, det finns ingen chans.
Uh-huh. Och så kollar jag på liksom senaste adress, så står det din adress, Oskar. Oj. Ja, så bara, vart är min hamburgare på väg? Hjälp! Vilken jävla leveransavgift det måste vara på den. Jesus. En burgare för 3000 spänn typ. Ta dig hemkörning 40 mil bort. Ja, precis. Kommer till mig dagen efter. Askall. Äntligen en burgare. Hej kompis, kan du komma ner och hämta? Jag har botten här. Jag ringer dig. Måste jag dyka upp också? Men vad fan, vad händer då då? Nej, det var rätt. Det var min adress. Okay. Så maten kom hit. Tänkte att den blev nekad eller så? Nej, det bara stod ju automatiskt adress och så stod det din adress. Ja, men då så. Då så. Då så. Men, ja. Mm, ja, så är det. Ja. Vad fan pratade du om? Nej, just det, Max. Ja, nej, never mind. Just det. Nej, det behöver vi inte prata mer om. Det var lite... Nej. Bara för att det var ditt misstag som du inte pratade mer om. Det var ditt misstag att du lät mig beställa mat. Ja. Ja, faktiskt. Oh. Lägg ett ansvar på den mannen. Alltså. Sant. Han bokade dock tåget åt oss, så det gick ju bra. Hyllen. Ja. Men skulle jag boka Finlandsfärjan, då hade vi hamnat på varsin olika båtar. Då hade han hamnat på någon jävla leveransfartyg och bott ner i Kina just nu. Han hade stått där på någon jävla risfält och bara, vad jävla kul för kryssning det här. Och så kommer en Epa Raggers band till Kina och bara, vi ska spela för Daniel. Bira, bira, bira. Nej! Så går det kids kommer att spela. Det är väl mer saker. Ris. Ja. Det här var ett rekord innan vi sa något rasistiskt. 27 minuter. Var det rasistiskt? Nej, du har redan sågat Tjeckien också, tror jag. Men det är ingen ras. Oh, jag kan såga dem lite mer. En rolig fakta med Tjeckien. De har mest antal meth-knarkare i hela Europa. Ja. De har så problem med meth att fiskarna i deras floder har metadonförgiftning. Så att de är methberoende, fiskarna i deras floder. Hey man, can you spare me a coin? Fan, lyckas de med det? Fiskarna måste sälja sina kroppar för att råd med meth. Ja. Nej, men det är väl att folk som har tagit kanske kissar ut, eller att polisen jagar och så kastar ut. Men att det har gått, ja, det är ja, spolar toaletten och lalala, Så deras jävlar. Så deras fiskar har problem med knark. Alltså den meningen är helt sjuk. Ja. Nej. Det... Sorgligt, men... Ja. Ja. Fy fan. Mättfiskar. Och typ alla typ kvinnor där jobbar som porrstjärnor eller liknande. Så att... Jag har faktiskt ingen uppfattning om Tjeckien som land överhuvudtaget. Jag vet att de har bärs, men jag vet inte så här... Vad är det för sorts städer? Alltså, ingen koll. Alltså, det är ju Prag. Alltså, det är kulturstäder. Alltså, det är typ Berlin. Det är sådana städer. Okay. Det är väldigt europeiskt. Oh. Så det är väldigt Stockholm, fast inte en hamnstad typ. Ja. Mm. Okej, okay, alltså. Ja, det var så. Ja, Prag och Tjeckien, alltså det är ett slaviskt folk, så att de är fortfarande dystra och alkoholister. Mm-hmm. Alltså de som jobbar där, de som inte är porrstjärnor eller missbrukare. Alltså de typ spika plåt eller något sånt där. Jag vet inte vad slavar gör. Du odlar potatis och sånt där. Mm. För att göra vodka. Ja. Ja, men det är hela Tjeckien är arbetarklass och porrstjärnor. Och mest. Ja. Det är ett arbetarklassland. Precis. Så jävla positiva yrken. Ja. Och jobbar du som då, mest?
De har inga politiker eller liksom företag eller någonting. Det är bara hacka plåt och... Ja, det är lite sånt där mutland. Du kommer polisen till dig. Va? Hörru, jag såg att de förväntar sig typ 500 spänn, så är det lugnt sen. Ja. Jag såg att du pinkade på en hora där borta som hade missbrukat. Ge mig sex checkis. Ge mig sex meth. Ja. Ja, men jag har lite fiskpinnar där borta om du vill dra en lina. Maler ner en fiskpinn. Alltså, torkad fisk har samma drog som meth. Koka fisk på en sked. Deras surströmming måste vara amazing. Hur fan. Ja, då kommer det fan upp någon ny dimension, tror jag. De har fisk och en sil. Miserabel fiskmarknad, det måste vara. Hey man, wanna spend some change? Nyfångad tjackbundare. Ja, men så vill ni tjäna pengar på att sälja knark, så är det dit man ska sälja knark. Meth är ganska litet runt om i Europa. Det är en sån här amerikansk. Men om man ska köpa meth i Tjeckien, hur många lax kostar det? Fiskpinne. Jag tror okay. Det måste vara ganska billigt. För meth är ganska billigt. Ja. Eller jag har ingen aning. Uh-huh. Men det känns ju ganska... Ja. Det är inte den partyfina liksom... Nej, gud nej. Men alltså, det är slaverstand. Alltså, ja, precis. Det är ingen överklassdrog. Alla har ju liksom depressioner. De har ju... Och så är det ju med för att säga mannen säger, du får inte prata om dina känslor. Det är liksom bara, du ska hela tiden vara grådyster och typ slå en polack. Okej. Okay. Varför hanterar de inte bara som alla andra och det super ner sig ännu mer? Det funkar inte längre. De är förbi den delen av utvecklingen. Ja, de har mognat. Oj. Precis. Jag vill inte gå till nästa bit av utvecklingen i så fall. Det börjar med alkohol och går direkt till meth. Men eftersom vi ändå håller på med ölpodder, de har ju ett spa som är 100% öl. Ja, den har jag sett. Där har mina päron var. Ja. Men det var lite snuskigt att sitta en varm ölbord som folk har kissat och bajsat i och tagit fiskpinnar i. Alltså det är ju så en persons kar. De är... Ja. Men alltså man måste ju lukta studentflak när man lämnar det stället alltså. Ja. Tur man gör det vanligtvis. Vad är det för skillnad? Vadå? Vi kanske har snackat om det förr. Men åkte ni studentflak när ni gick ut gymnasiet? Nej. Oh. Nej, varför är det nej? Jag åkte limousin. Vi var för få i klassen. Vi hade bara 4 stycken. Ah. På ett helt flak. Gick det i specialklass? Nej, men det var ingen som ville vara kvar. Alltså vi var ju typ 30 stycken första dagen. Vi var 4. Det var en slubbe som hade brutit nacken så att det räknas inte. Men 4 personer var vi. Okej. Okay. Och så var det en som hade blivit typ gravid som kunde inte följa med. Så att 4 på hade vi. Okej. Okay. Ja, vi var mellan 20 och 25. Sen hade vi med oss lite polare. Va? Polare? Fick ni ta med... utomstående på flaket? Vi har ju hyrt flaket själva, klart vi kan inte med vilka vi vill. Ja, men det låter lite konstigt. Det är ju inte så här skolan sponsrar med flak. Nej, det är inte. Nej. Står men... där med listan, klasslista, så här, ja. Nej. Brorsan var DJ. Han hade ingen musik, så någon är min hårdisk. Allt som spelades på flaket var saker som jag tyckte var bra. Men det. Vinst för dig. Ja, det var så nice. Så det var skitkul. Mario theme song och Pokémon theme song hela tiden. Ja, precis. Den bira bira bira. Ja, exakt. Men kan du sitta still? Helt otroligt. Ingen respekt för andra människor. Nej. Men vårat flag, vi åkte för många varv tyckte jag. Det tog aldrig slut. Vi åkte, han fortsatte bara åka. Vi var typ sista, första och sista.
Varv? Och då hade ni så här speciella ställen ni bara får åka på, eller vadå? Ja. I Sundsvall så åker den ju bara specifikt där det är godkänt, alltså, I guess. Så är det ju inne i Stockholm också. Men jag gick i skolan, jag bodde utanför Stockholm. Så vi åkte runt i Tyresö. Tyresö. Åker man runt typ en timme, sen hoppar man av och pissar, sen åker man en timme till. Oj. Något sånt där. Det lät ju bara vi hade ju, alltså, vi var, det var ju typ klassens sista fest. Alltså som klass. Ja, vi körde ju på som fan. Vi hade köpt typ så här 20 flak öl från Lidl som vi bara kunde stå och hälla på varandra och kasta. Sen hade vi med oss det vi... Ja, men för att det var ingenting vi drack. Det var bara för att kunna vara svin. Vaska. Måste vaska i tid, så. Går och köper bärs på Lidl med 2 spänn burken. Men det var kul. Det var jävligt kul. Brorsan hade med sig... Eftersom han var DJ på flaket, så han stod liksom, ryggen hade han föran. Han stod längst in i flaket. Oh. Så hade han köpt en piratkaptenhatt till sig själv och gav ut så här ögonlappar till vissa. Så, här. Så vi var hans crew och han var kapten. Det var cool. Ja, bra. Kul också för att han köpte det bara själv. Så, ja, men här har ni liksom roligt tema på flaket. Han visste bara dansa till dålig musik. Ja. Ah. Som en vanlig krog. Ja. Ja. Det är därför man ville bara, kan det inte ta slut någon gång? Okay. Jag hade Crocs på mig. För fan vad halt det blev. Ja, det kan jag tänka. Men alla var ju typ finklädda. Ja, vi hade ju med oss. För först körde vi så här champagnefrukost hemma hos henne i klassen. Hon som hade rubrikat föräldrar, antar jag. Så drog vi dit. Då tog vi så klassbilder och drack champagne och drack bärs och cider. Då kom vi till skolan med de här. Då hade vi ju fin kläder liksom. Sen så sprang vi ut. Alla klasser hade varsin låt som vi sprang ut till. Haha. Då sprang vi ut och så tog vi så, hej mamma, hej pappa, här är min skylt. Haha. Vi ska på flak nu, så här, ge mig kläder, byter om. Och så körde vi flak. Jaha, det var ju mer organiserat än vi gjorde. Sprang ut på trappan, kramade päronen, upp på flaket, söp. Hade ni ingen superfrukost? Det måste ni väl haft, Daniel? Jo, vi satt ju, ja, vi satt i busbacken. Ni hittade parkbänk och körde så. Vi har en studentbacke. Och så kom den jävla alkis och så bara, får vi vara med? Nej, jag tror inte ni får vara med. Det är våran bänk. Det var ju någon som hade tagit med sig en sån här uppblåsbar, typ sån här ring som man åker efter båtar. Som de skulle sitta i. Så jag kom på idén, men om jag sätter mig när det är nedförsbacke, går det bra då? Dök ner efter jag hade halsen halvflaska någonting. Och direkt när jag kommer ner, ställer mig upp. Nice. Då flög hela flaskan upp igen. Nice. Jag gick upp och sög i mig resten av flaskan. Och så drack jag champagne. Och så kom jag hem till morsan innan. Jag hörde också. Det var jäkla kämpigt att åka ner, kräkas, gå upp igen och fortsätta supa. Ja, det var studenten. Det var en tid jag orkade hålla på sådär och... ja, den veckan var ju packad i en vecka. Vecka? Alltså vi var klara med studierna typ en månad innan. Så att man var ju full en månad. Men vi körde typ till sista dagen. Ja. Inte för att vi hade någonting att göra, bara så här, alla prov var klara, allting var klart, men så här, men vi ska köra in i slutet. Nej, inte riktigt. Det är lite så här spel och leker. Vi tävlar om vilka som springer ut först och så där. Ja, det var det hos oss också. Vi vann inte. Nej, inte vi heller. Långt ifrån. Nej, vi kommer kanske 5-6 eller någonting. Men limousin, hur var det att köra flak på limousin? Sitter instängd i en bil. Eller ja, hade jag hade förhållande plats i alla fall. Hade ni inte taklucka? Jo, det hade vi nog. Ja. Men jag tror han så akta lädret när vi hoppade in. Så att det var typ... Oj. Vi sitter väl still här då. Gurras polare gjorde en jävligt bra grej som studentflag. De hyrde en partybuss. Ja,
Det hade varit en tvåvåningspartybuss. Det var asfett. Och jag streamade det på, jag streamade det live. Jag hade en telefon som streamade hela grejen live på bussen. Det var skitkul. Jag var ju liksom så här 7 år äldre än alla på båten eller bussen och bara kom igen nu kids, how you do fellow kids. Jävlar ska vi parta. Ja, men han har typ gått om ett par gånger va? Ja precis, jag gick ju i den klassen. Jag 92 gick med 97. Vem är det där? Föräldrar och morföräldrar som står där, men vad fan, han är ju vår ålder. Morföräldrarna som står där. Ja. Nej, farmor och namba. Är ni samma? Varför fan är kul och inte vi? Fan, vi gick ju mellanstadiet tillsammans. Vad fan är en politistudent? Ja, precis. Man är så wedding crasher för studentflock. Och det finns även sånt folk. Ja, oh, fan, vad tragiskt. Ja. De som säger byter vänskapskrets varje år och går alltid yngre och yngre. Ja. Det, alltså kommer ni ihåg när man festade när man var typ 13, 15, 16? Stor skillnad på 13 och 16 tycker jag i och för sig, men ja. Ja, men alltså jag sa att ja, jag hoppar över 14, men då var man, hade man 14 är det vita året. Ja. Alltså var man på festen och så var det typ så här 28-29-åringar på samma fester som en själv. Alltid lite bara, weird. Ja, det är liksom, väldigt visst weird. Det är ni som har köpt ut till oss antagligen, men alltså vad gör ni här? Ja, det måste ju vara värdelöst. Det, som vi skulle gå nu och umgås med dem. Men vi har ju hamnat på något sånt där någon gång och så bara, alltså vad gör jag här? Ja, man känner ju då bara, fan, jag är gammal. Här kan inte jag vara. Ja. Ja, nej, det är alltid weird när det var så här. Ja, men när man var 15 år så kommer någon så här, ja men typ 25. Ja. Alltså även typ så här 20 är weird. Ja. Om man inte, alltså grejen är, om jag var 15 och jag hade en brorsa som var 20, fine. Om man känner varandra. Men om det är någon random jävla 25-åring som någon har försökt ligga, alltså så här, det är alltid någon som försöker ligga med någon äldre som blir, nej, det är bara weird. Ja. Men det var ju oftast pojkvänner, flickvänner. Eller oftast precis, pojkvänner. Ja, oftast pojkvänner. Ja. 100%. Ja. Tänkte säga när jag tänkte efter. Ja, men det är väl så. Kvinnor knullar upp och män knullar ner. Ja. Oftast. Mitt ex var äldre än mig. Oj, hon var så jättegammal. Ja. Det är sved typ. Nej, gammel farmor. Ja, det var min farmors bästa kompis. Inga. Nej, hon var ett år äldre än mig, men vi gick i samma, hon gick, vi gick i parallellklass i högstadiet, men vi snackade inte först typ 10 år efter. Ni träffade varann på veteranskolan. Bingo söndag. Ja, vi gick en kurs på så här, växel på telefon. Man drar i kablar. Hur rök man gula blend inomhus bäst? Steg 1, jobba på kommun. Fan vad sant. Fy fan. Åh. Oh, vad mer? Vad mer? Vad mer kan vi ta upp? Jag har typ inte gjort någonting. Ja, jag har snart förhoppningsvis lägenhetsköp. Ja, just det. Hur går det med den? Ja, var inte du med i fredags när jag läste upp sms:et jag fick av mäklaren? Jo, men just det. Ja, precis. Så det är kvar sedan dess. Så vi får se. Han skulle snacka med säljaren under helgen. Det vore jävligt nice, faktiskt. Väldigt nice, ja. Det var en 3. Det var 1,5. Men de hade bott 4 i lägenheten. Fan då. Var det senare? Nej. Svenskar. De hade bott i radhus innan. Men det var så jävla dyrt. Och morsan där skulle börja plugga arkitekt. Mm. Så de ville dra ner kostnader. Det låter som att jag har stalkat det här. Men... Ja, det har du.
Grejen är, den här lägenheten är väldigt ombyggd för compact living och väldigt så här, planerad som fan. Så den har varit med i TV4, SVT, en massa tidningar, Aftonbladet, Expressen, om just. Du ska bo i en kändislägenhet. Ja. Den kommer bli det tills jag flyttar in. Ja, precis. Vad är det för jävla garderob? Fan, kan det vara bott 4 stycken i den halva? Ja. Det är imponerande. Mm. Men det är väl dags. Hon har väl plöjat klart någonting jag menar. Jag har ingen aning. Bra kämpat att inte ha ut ett skilsmässa där alltså. Ja, verkligen. Ja. Upp i ansiktet på varann hela tiden. Och sen när man får höra pris. Alltså Stockholms priser är inte normal. Jag köper den för ganska lite. Ja, det är väl det värsta att det är ganska lite jämfört med vanliga Stockholmspriser. Mm. Storstadspriser överhuvudtaget är ju shit. Bostadsmarknaden är ju ett helvete. Helt. Jag sa det, lägenheten under mig gick på 7 miljoner. Etta. Ja. Jesus Christ. Ja. Det är många tusenlappar per kvadratmeter. Mhm. Alltså, för det priset, alltså du kan få köpa typ 30 hus i Kramfors. Men varför vill man bo i Kramfors? Pulver City. Det är Pulver City om något. Okay, det är Sveriges Tjeckien ungefär. Jaha, Kramfors. Ja. Är du inte narkoman och bor där så bor du inte där. Det är knarkar och ligister och hembrännar som men bor där. Men det blir typ, du får ju tänka på att de bor i Kramfors. Ja, jo. Ja, det finns inte mer att göra. Precis. Och där röker till sponsor. Kramfors City. Kramfors City ska sponsra oss. Vet du vad, det är lugnt. Jag menar om inte annat så har vi sponsrat dem. Eller marknadsfört dem. Och sen varför ska vi bli sponsrade av kommuner? Det enda vi säger. Sundsvall ska inte sponsra oss. Kramfors ska inte sponsra oss. Något företag hör av sig. Låt det som att vi är under bevakning om kommunen ska komma in bara, alltså. Den här ölen blir lite bättre ju mer man dricker. Det är trevligt. Mm. Men det är inte en jättebra öl, men den är okej. Okay. Den ligger grann med den här polska ölen. Så sitter du runkar. Jag kliar händerna. Sa du att den bor granne med den polska ölen? Sluta wanka. Du får lägga upp saker på LinkedIn efter podden. På LinkedIn? Och då ska du in, sätta dig i duschen och gråta och runka. Sen får du skriva på LinkedIn. Ja. Har du bara en öl, Daniel? Nej, jag har inte bara en andra. Han har så lite glas. För all plats är ett. Nej. Litet och litet. Det är väl... Okej, det är ganska litet. Ja. Mm. Långt, högt, men smalt. Hey. That's what she said. Freehand. Min snopp är inte bara kort. Den är smal också. Oh, nu känner jag en jävla bismak här också. Men ni blev inte sjuk alls efter båten? Förutom foten? Nej, jag mådde bara väldigt dåligt. Ja, jo, men... Sen så på måndagen fick jag ju höra nyheterna. Jo, men precis. Eller måndag, tisdag, någonstans där. Jag åkte ju på en jävla förkylning. Mm. Ja, du jobbade ju ändå. Ja, jag var ju på väg och... sjukskriva mig. Och sen när jag kom hem och somnade, då var det någon som gjorde jävla exorcism. Jag tror jag svettades ut min kroppsvikt. Så vaknade jag, så var det bra. Ja, då så. Kroppen bara drog en purge. Då så. Mhm. Vad fan var jag tänkte säga? När jag bara, alltså, skulle det vara något så är det bara gå fram till kollegorna och gäspa lite så. Skicka dem hem det sen.
Jag träffar alla mina kollegor. Då kommer man in på morgonen först. Kan gå runt och gäspa på gubbkukarna där liksom. Och du kan gå hem. Vi sköter det här, gubbkuk. Ja, du hade väl en ny naken springare? Ja, han var inte helt naken. Han hade kallingar på sig. Ja, yeah. Han skrämde skiten ur mig. Jag stod och jobbade så ser jag ögonvrån hon. Som jag trodde då en naken man stod och kollade på mig. Det är fan creepy. Ja, jättebra. Men jag lust ut mig själv. Bara, jag ser det. Men det är hur? Jag misstänker, som sagt, jag förstår inte hur. Men att de tar fel på dörren ut från rummet och toalettdörren. Det måste fan vara det enda. Ja, men det är väl klart att det är enda. Det är puckat. Jo, men då går de ju ut och så går dörren igen. Och sen märker de, oj, där var ju korridoren, var ju inte toalett. Jag förstår inte hur det går till. Man måste väl sen se om man öppnar dörren. Bara, här var korridor, okej. Alltså jag kan förstå att man typ går ut och äter eller någonting och kommer tillbaka till hotellet. Ah, shit, jag glömde nyckeln inne i hotellet och märker det då. Mm. Men, inte, nej. Nej, tyvärr. Ja, nej. Och sen när man nu vet att man är så där, varför sover man naken? Och på ett hotell också. Mm, precis. Ingen låg, det kommer ju sluta med att nu har alla sett min penis. Ja. Ni som betalar Patreon, vi kan lägga. Ja. Det kommer ner en sån här när jag har checkat ut folk. Tidigare utcheck och så kommer den naken. Där de gästerna var, what the fuck? Ja, men det är så. Vad fan ska de göra? De måste bara, nej, jag måste gå ner till receptionen. Det finns ju inte. Ja, inget annat val. Nej, precis. De kan sno någon sån här stör ej-skylt och ha som. Det är typ det enda de kan ta. Mm. Fan. Nej, jag är förbluffad varje gång. Och att det har hänt så många gånger. Ja, jag kan tänka mig det. Och det är alltid jag tror så. Ja. Alltid. Det var det en kvinna en gång. Men då var det en annan gäst som kom ner. För hon hade knackat på hos dem. Grannrummet. Så de fick komma ner och hämta en nyckel åt henne. Det kan jag förstå i och för sig. Delta av de grannarna gör det. Men jo. Det förstår jag. Men sen jag började. 8 gånger var det en. Men då måste du gå upp, eller hur? Så du kan inte ge dem nyckeln. Okej, vem som helst ska vara... Jag får ju inte gå upp. Jag får inte lämna receptionen egentligen. Så det går ju... Det är en väldigt svår... Ja. De får ju bara uppge all information de kan ge. Ja, precis. Så att det verkligen är legit. För annars kan man bara... Ja, min granne har inga kläder på står i korridoren. Kan jag få dörren in eller? Ja, precis. Absolut, här har du. Vem är du? Bara, var bor hon? Är den här sviten? Jag körde ju det en gång när jag var stenhård med någon. Jag såg inte. Han kom ju ner. Och så hade han bara en tröja på sig. Men det såg inte. Jag trodde han var påklädd. Och då ville jag bara, men har du legitimation? Och han bara, hur fan ska jag ha den här med? Under pungen liksom. Ja, jag bara, varför har du inte med dig legitimationen? Ja, men det är ju en disk. Man är klart man inte ser under. Ja, dig. Så jag fortsatte ju sådär. Han stod där bra jävla tag. Men verkligen inte förklarar. Ja, nej. Det var ju först sen när han gick. Såg jag var naken under till. Det var, oops. Så då, får man höfta lite. Mm. Ja, vad ska de annars göra? Ska de sitta en naken man i lobbyn i 6 timmar? Ja. Vad heter din chef? Jag ska prata med mig imorgon. Bara, kört! Ja. Men kul. Alltså sådär, det är ju kul. Kanske inte avskull när det händer, men det är ju kul. Det är roliga stories. Ja, jo. Det är ju relativt kul när det händer också. Får man inte med på dem.
Någonting händer på nätten i alla fall. Ja, det händer väl ganska mycket. Jävla skitstad. Händer, jag sitter mest och gör meme och kollar på film. Ja, jo men. Ja, men jag kan också tänka mig att det är skillnad på en tisdagnatt och en lördagnatt. Det händer ju typ oftast de konstigaste grejerna ju på vardagen. Ja. Av någon jävla anledning, ja. Men då är det bara de allra skummaste som är ute på natten. Ja, i och för sig. Just det. Det är som när det varit inbrott och allt sånt skit. Pingvinerna. Ja, pingvinerna. Så jävla vilse. Jävla crackpundare. Jag såg han igår också. Jävla. Ja. Så han fick inte sitta inne så länge. Nej. Det brukar väl vara så. Mm. Jag tror inte att långa straff hjälper så mycket, men... Ja, nej. Hjälpa offren. Daniel hade men för livet för det där. Han mina hårdhusbilar! Ja, nej, han tog min flaska. Kommer aldrig kunna kolla en pingvin i ögonen igen. Jag försöker sno min handsprit. Mm. Ni har ju pumpat Zomboid som fan nu de senaste dagarna. Ja. Eller ja, Filip. Mest jag och Gildan är med också. Ja, ibland. Men han är lite utbränd. Mm. Jag köpte spelet 6 september. Jag är uppe i 322 timmar. Det är en del. På en månad. Ja. Jesus, ja. Och du är inte utbränd på det. Ja, så 14 blir en intervention. Hur kan du inte vara utbränd? Jag gillar inte så mycket bättre. Hon började 15 september och hon är uppe i typ 100 någonting. Jag kan kolla min 117. Om det inte slår mig då, tror jag. Det borde kunna kolla utan att det påverkar. Ja. Som borde. Jag har spelat 27. Ja. Du är utbränd. Ja, men alltså jag gillar inte spel så mycket som är shores. Nej. Shores. Jo. Alltså det är exakt vad spelet är. Det enda jag har försökt göra på den är bara mörda. Ja. Det är kul. Man gör något annat. Det är kul. Jag skiter fullständigt i craftingen och allt sånt. Hitta bil, bil går snabbt. Krascha bil. Hoppa ut, döda zombies. Oga boga brain. Ja, faktiskt. Jag gillar RPG ju nästan. Fighting-delen i spelet är faktiskt jävligt kul. Väldigt. Men, ja. Det är inte riktigt byggt på action. Nej, det är verkligen survival. Spel. Ja. Men det är så här, varje gång jag ska ut och så lota någonting så åker jag till någon butik eller någonting, så jag har alltid lotat någon annan. Ja. Det finns en lösning. Spela. Nej, men jag orkar inte. Jag kan lika gärna ta min disk hemma. Städa lite. Skaffa diskmaskin. Skaffa en Roomba. Ja, just det. Andra lösningar på allt, Billy. Jajamän. Jag har 37 kvadratmeter boskärv. Robotdammsugare och diskmaskin och tvättmaskin och torktumlare. Då så. Ja. Det är jävligt bekvämt med det. Jag hade tagit 2 stycken. När jag köpte den som jag har nu. Jag köpte en innan som slutade fungera. Så då gick jag tillbaka med den till affären och bara... Innan du fortsätter. Du nämnde att du hade 4 saker. Vad är det du pratar om just nu? Romban. Okej. Okay. Alltså... Jag trodde du snackade diskmaskin faktiskt. Dammsugar. Ja, jag vet vad Romba är. Ja, jag har 2 diskmaskin. Det är en dansstil. Mm. Kokaracha, kokahacha,
Vad sa du? Är det två diskmaskiner? Jag trodde det var det han pratade om. Ja. Ja. Han sa, jag har Roomba, diskmaskin, tvättmaskin och torktumlare. Nej, men han sa diskmaskin. En gång så hade jag två stycken. Ja. Jag hade två Roombas. Men okay. Den ena var sönder. Och så gick jag med den tillbaka till affären och bara, jag vill reklamera skiten. Och då fick jag en ny. Och jag bara, vad ska ni göra med den här då? Vi ska väl slänga den. Ja, men kan jag få ta den och experimentera? Då funkade den inte ett litet tag. Och sen bara, pff. Då hade jag två Roomba som åkte runt och brottades med varandra. Oj, så får de absolut inte göra egentligen. Nej. Det var ju paj. Nej, men den kommer skickas tillbaka till fabrik, alltså producenten, de som gjort den. Tillverkarna. Jaha. Eller till en service ställe. Ja, alltså jag köpte den på ICA av alla ställen också. Ja, då kan det nog vara... mer. Ja. Okej, okay, jag tänkte att det var typ så här medelmärkt eller elegant. Ja, precis. Eller... fortfarande kostigt. Jag har ju stått i kassan på medelmärkt på service-delen. Så jag vet lite om hur... vissa saker tar vi sönder, men då måste vi ta det med dem först. Det är jag har tagit sönder jättemånga iPhones till exempel. Vi får inte bara slänga dem. Vi måste fysiskt ta sönder dem. Så jag har bytt väldigt många iPhones. Ja, jo. Ja, det gjorde ju när vi jobbade på Telia, så jag var så, jag är lite less på min telefon nu, så och så står jag och chefen är på väg in genom entrén och han bara, är det bra med dig? Jag bara, absolut. Och så säger jag lite snabbt, alltså min telefon börjar bli lite konstig, det är liksom, han bara, men har du sparat alla bilder och sånt där då? Och självklart, för man har ju det igång så att det sparas typ varannan timmen och sånt där. Får kolla på telefon. Ta en telefon, släng den i ett dörrantag så den går på mitten och bara, du, vi fixar en ny sen. Jag tror att du hade en trasig telefon. Alltså så läs var jag ju inte på den. Etablerad dominans. Nej! Så då var det löst och fick jag en ny. Perfekt. Tänk att stå på ICA ändå. Och höra en snubbe bara, kan jag få den så jag kan experimentera på en robotdammsugare? Bara, what the fuck is this guy? Jag stoppar snoppen i en Roomba liksom. Daniel, du kommer ihåg när vi var i stugan där och jag tog med mig saker att skjuta på? Ja. Det är experiment för mig. Ja, vet du vad du kan göra med den? Du kan berätta om det i nästa avsnitt. Ja. Men... då tackar vi checken, hororna och knarkarna för det här avsnittet. Fiskarna. Fiskarna. Och fiskarna. Vi måste skicka fiskarna på rehab. Köp inte tjeckisk fiskpinne. Tack och godnatt. Låter som en deal egentligen. En bil? Deal. Ja, nästa avsnitt snackar vi också om din hörsel.